Okay. Ralahar. Idag så går jag igenom, som jag sa till er, hur man omvandlar arieenheter. Men innan vi går vidare så tänkte jag vi repeterar längdenheter. Som jag sa innan, vår standard är meter. Och vi har som vi kallas prefixer. Så vi har decimeter och vi har centimeter och vi har millimeter. Det räcker ända dit. Och sen vi har kilometer och vi har mil. Okay. Om vi omvandlar förut, vad gör vi? För till exempel från meter till decimeter, vad gör vi? Är det nu? Jag multiplicerar med 10. Så vi gör likadant där också. Multiplicerar med 10. Multiplicerar med 10. Om vi gör på andra hållet så dividerar vi med 10. Vad bra. Dividerar med 10. Dividerar med 10. Och sen multiplicerar med 1000 istället, inte 100. Okej, dividera med 1000. Och här är det 10 igen. Och här är det dividera med 10. Okej. Nu ska jag skriva här en rita, menade jag. Vi tänker att det här är en meter och det här är en meter. Okej, okay. Arean på den, vad blir det arean på den? Så vi har 1 multiplicerat med 1 och sen blir det kvadratmeter. Alla fattar det? Vad bra. Nu ska vi titta nu. Nu har vi arieenheter nu. Så har vi först, vår standard är upphöjt till 2. Meter upphöjt till 2. Men vi har prefix, kvadratdecimeter, kvadratcentimeter, kvadratmillimeter. Och vi använder inte ofta kvadratkilometer, vi gör inte nu. Så jag vill inte att ni ska bli förvirrade ännu mer. Så vi fortsätter med den här bara. Okay. Men om jag säger här nu, en meter är samma sak som, hur många decimeter är det? Det är 10 decimeter, så det här också är 10 decimeter. Nu ska vi titta på arean på den här nu, i decimeter. Vad blir det arean i decimeter? Det blir 100, vi har 10, multiplicerar med 10 kvadrat decimeter. Alla fattar? Ja, ni har fattat redan tanken kanske. Så när vi omvandlar från meter till decimeter, vad gör vi? Kvadratmeter till kvadratdecimeter, multiplicerar med vad då? Vad så ni nu? Vi har ju, titta här nu, arean på den här med 100. Jättebra, det är någon som har fattat det. Alla fattar det? Precis. 100. Därför att arean på en den här, ser ni arean på den här, är en kvadratmeter. Är det samma som 100 kvadratdecimeter? Så betyder att en kvadratmeter är samma sak som 100 kvadratdecimeter. Alla fattar det? Så vi multiplicerar med
hundra istället. Så om ni fattar nu kanske, även här, då multiplicerar vi också med 100. Därför. En gång till. Prov på den här. Ja, nästa är på tisdag. På tisdag, ja. På tisdag. Okej. Okay. Yes. Och då, till exempel här nu. Den här är samma sak som 100 centimeter. Det är samma sak som 100 centimeter. Alla fattar det? Så arean på den är 100. Multiplicerar med 100. Då är det 10 000 kvadratcentimeter. Alla fattar? Så om jag skulle omvandla meter till kvadratmeter till kvadratcentimeter, så multiplicerar jag 100 gånger 100. Precis. Men om jag skulle göra det till millimeter, då multiplicerar jag en gång till med 100, så blir det 1 miljon kvadratmeter. Kvadratmillimeter, förlåt. Det är jag som inte sa, kunde inte sa. Det här är vi dividerar vi istället. Okej? Okay. Ja. Frågor hittills. Innan jag ger många exempel. När använder vi det? Jättebra. Vad bra. Nu ska jag ge en rektangel här nu. Så till exempel vi har 6 och 4 centimeter. Kvadratcentimeter. Är det centimeter? Är det? Okej. Okay. Hur stor arean i kvadratdecimeter istället? Så i kvadratcentimeter, arean på den här är 6 multiplicerat med 4. Det är det 24 kvadratcentimeter. Alla fattar? Men nu ska vi titta på den som jag har gått igenom nu. Från centimeter till decimeter. Jag ska bara visa det. Från centimeter till decimeter. Alla fattar? Så vad ska vi göra? Vi måste dividera med 100. Jättebra. Så vi ska dividera 24 med 100. Så har vi, vad blir det då? Ja, inte riktigt. Hur många gånger ska vi flytta? Här är kommatecken just nu. 0,24 kvadratdecimeter. Är det svårt? Ja. Det går bra också att ni omvandlar här. Den 6 centimeter är samma sak som 0,6. Alla fattar? Decimeter. Alltså 6 centimeter är samma sak som 0,6 decimeter. Ja, det är till er. Och det här är 0,4. Så om ni multiplicerar 0,6 och 0,4 blir det också 0,24 kvadratdecimeter. Varför tycker jag att det är okej att använda? Därför då behöver ni inte tänka något annat. Ni kan bara tänka på den här. Men om ni vill använda den här också, den här, det är också okej. Men jag, när jag lärde mig matematik, jag har bara lärt mig den här. Sen vet jag redan att jag omvandlar dem först i den längden som jag vill. Och sen multiplicerar jag den.
Men det upp till er. Vi lär oss olika. Det är därför jag måste presentera olika sätt att räkna. Okej. Nu ska vi titta på en triangel. Och vi säger att det är 7. Och det här är ju 5. Och vi kallar den för meter just nu. Och ni skulle omvandla den svara i kvadratcentimeter. Så om vi tittar på den som vi har gjort innan, så från meter, så bara kolla här så att ni ser. Från meter till centimeter. Ser ni där? 2 steg. Okej. Multiplicera med vad då? Med 10 000. Jättebra. Så går vi tillbaka här nu. Och det är svaret här. Så vi måste räkna först. Arean är. 7 multiplicerar med 5. Dividerar. Så är det 17,5 kvadratcentimeter. Och det är 17,5 kvadratmeter. Och sen som ni har sagt innan, 17,5 multiplicerar med 10 000. Okej. Vad blir det då? Vi ska flytta kammatecken 4 gånger. 1, 2, 3, 4. Så har vi 7, 5. Hur många nollor? 3 nollor. Så det är 175 000 kvadratcentimeter. Men om ni vill inte använda på det här sättet, så omvandlar jag den här till 700 centimeter och den här till 500 centimeter. Alla fattar det? Jaha. Därför att det här är centimeter först från början. Och sen blev det decimeter. Okej. Så från centimeter vi gick tillbaka, då dividerar vi. Men om vi går till höger, då multiplicerar vi. Okej? Så den här nu, arean på den är 500. Multiplicerar med 700, men det är jag där. Dividerar med 2. Så blir det 175 000 också. Kvadratcentimeter. Så det är upp till er vad ni ska göra. Okej? Vi har några minuter. För det nästa som jag skulle gå igenom. Hoppas att ni ser ni mig? Okej. Så jag ska titta på rymdgeometri. Geometri. Okej. Rymdgeometri. Och vi börjar med den som ni känner igen. Den här heter. Vad är det här? Ser ni vad jag visar? Så, okej. Vad är det för? Nej, det här är inte kvadrat. Och vad är det på ditt språk? Mukaab, okej. Jättebra. Alla fattar att det är mukaab? Okej, det är. Den här heter kub. Okej. Vad är viktigt att veta när det är kub? Alla sidor är lika stora. Okej. Det är en kvadrat. Den här är en kvadrat. Den här är en kvadrat. Alla är kvadrater. Okej.
and där som är kul. Hur man räknar volym på den här kuben är sidan, sidan, sidan. Alltså sidan multiplicerar med sidan multiplicerar med sidan. Alla fattar? Så om jag skulle göra den här för sidan är 5, så den här volym på den här och centimeter säger jag där, så har vi 5 multiplicerar med 5 multiplicerar med 5. Då blir det och blir det 125. Hur läser ni den här på ert språk? Hur läser ni den här? Nej? Okej. Okej, så det är kubikcentimeter. Det ser ni att det finns mukaab där. Då säger man den här kubikcentimeter. Okay. Det är samma sak när det är kvadrat, murabba. Här är det kubik centimeter. Så alla volym, man måste skriva den upphöjd till 3. Eller den heter kubik när man säger den. Man skriver upphöjd till 3, men man säger kubik. Alla fattar? Ja. Okej. Okay. Och den här heter red block, jag vet inte på ert språk. Nej, det är inte mustatil. Den här som är mustatil, alltså rektangel, men den här är inte riktigt som kub. Det är bara den här som är lika uppe och nere som är lika, den ska vara rektangel. Det kan ha också att den här är rektangel, men just nu är det kvadrat, men det kan bli rektangel. Och den här är rektangel. De är lika stora. Och den här är lika stora. Okej. Okay. Red block. Hur man räknar, det ser ut så här. Om jag skulle kunna rita. Hoppas att ni ser det. Så. Det ser ut sådär. Jag var inte klart att rita där. Okay. Så för att räkna volym på den här är basen, bredden och sen höjden. Alltså basen multiplicerar med bredden, multiplicerar med höjden. Om jag ska skriva A den där och B där och C där, så det måste vara A multiplicerar med B multiplicerar med C. Inte så svårt. Okej? Okay? Ja. För kännedom bara. Den här måste ni kunna räkna. Denna kursen. Men det finns andra som ni måste kunna vad det innebär. Den här heter, ser ni det? Okay. Den här heter prisma. Vad är det på arabiska? Eller persiska? Ni får titta på den. Den nästa som jag ska gå igenom, det ser ut som prisma, men det finns ingen kant, det är bara cirkel här och cirkel här. Den kallas vi för cylinder. På svenska, även på engelska. Cylinder, engelska. Vad är det på ert språk? Ni måste kunna den också på ert språk. Okay? Det finns som ser ut så här. Som den när man äter glass. Den heter kun. Den heter kun. Den är som en pyramid, men det är bara cirkel här nere. Med punkten där. Så det är kun. Okej. Okay. Vi går vidare. Det finns
sista, ang intesista, den här, därför det här kan ni väl, på arabiska. Den här kallas för klot. Ja, ni använder exakt samma ord som boll på ert språk, så det är kura. Alla fattar? Ja, det är exakt samma ord som ni använder till boll. Och sen den här. Vad är det här på ert språk? På svenska och engelska. Den heter pyramid. Pyramid är har en bas och har en punkt där. Skillnaden mellan pyramid och kon är den cirkel här och punkt här. Här har du kanter. Okej? Okay? Det är den som är skillnaden. Vad är det på ett språk? Kom igen. Ja, oh, precis. Jag vet det. Haram. Jag vill bara höra om jag har lärt mig rätt. Så det är haram. Okej? Okay? Där. Det är exakt samma. Det här är också en pyramid. Men det är mer sida. Okej? Okay? Det är också en pyramid. Med triangel här. Oj! Förlåt. Och punkt där fortfarande. Så sida här. Triangel här. Och punkt där. Det är fortfarande en pyramid. Så pyramider behöver inte vara kvadratisk. Det kan också vara rektangulärt. Det kan också ha många sidor. Eller triangulärt också. Så, ni har lärt dem. Det är jätteviktigt att ni kan dem också på ert språk. Kanske att provet kommer såna här. Det finns på, jag har skrivit också på häftet. Att ni har dem i... vad heter den? Det är en häftet att ni kan berätta vad har de för namn. Det är jätteviktigt att ni kan de namnen. Det är bara dessa två som ni kommer att räkna volym i den här kursen. Dessa behöver ni inte kunna räkna volym. Det är till nästa kursen. Men i den här kursen ni måste kunna räkna volym på dessa. Okej, frågor hittills.